Hey, Aleupa. Simone. Hoppas ni mår bra, så att ni inte är sjuka. Här är vi i Istanbul. Nu ska vi göra ett andra försök och köra minst 250 km ifrån Istanbul. Det gick inte så bra den 27. Vägen höll inte, så att jag kraschade rakt ner i marken och gick inte att få tillbaka som det var. Så nu måste vi försöka köra med lite förstånd och spara lite grann eftersom man sitter och kör. Så ni får följa med mig nu och se vad vi kan göra. Nu lyssnar jag på Revelation, och jag har ju liksom då bilradion på nu, så att höra lite grann. Så, som sagt, då, minst 250 km ska vi köra. Och den här är ju minst det. Den är ju över 3000. Det är klart det är jädra mycket XP på den. Och köra ända upp till England. Men vad vi ska undvika, det är att köra den här vägen. För den här vägen kraschade jag. Ska lägga om rötten, så vi kör lite grann så här nu. Den där är också helt godkänd. Fortfarande ruttar den samma väg som jag kraschade, men Rotterdam, det är ju också okej. Litauen, inte okej. 18, 22, 34. Jag måste helt enkelt ta den där. Men å andra sidan, är den där bra betalt till London? Ja, vi chansar på det här, att det här ska hålla. Det kanske blir en eller två dagars körning det här. Så ni vet om det. Men det gör väl ingenting. Ni har väl ändå inget annat för er. Så att vi påbörjar den leveransen ifrån härifrån. Ja, ser du, det skiter vi totalt i. Den överger vi, för att det var den som kraschade, tyvärr. Jaha, nu är det någon annat här. Det var ju synd att de hade bytt ut det där. Rotterdam är ju också godkänt. Cement, 22 ton, men den där till Finland. Ja, då blir det Finland idag. Och då ska jag försöka lägga om rutten så att den går lite grann genom Rumänien här lite bättre. Och vi hoppas att vägarna är lite bättre än där. Men först måste vi som sagt hämta rullarna. Det är väldigt dålig logistik i den här stan för att komma ut. Och då gör jag som jag gjorde förra gången.
några sekunder. Man kan kanske göra det, men jag gör det inte. Ni förstår vad jag tänkte. Säkert. Det var synd att det kraschade förra gången. Jag körde rakt igenom vägen. Det var inte något roligt. Så jag losade hela den och då hade jag kört åtminstone en bra bit på vägen. Tredjedel kanske. Svårt att säga. Vet inte alls vad det berodde på. Att lastbilen gick rakt genom vägen. Men vi får hoppas att det går bättre den här gången. För nu ska vi ju till Finland, Helsingfors. Med en last av kabelrullar. Ja, man blir lite ledsen när det blir så där. Jag nästan svorde lite grann. Ja, det kanske jag gjorde också. Det ska inte vara så här. Det är tyvärr synd att det är lite buggigt det här. Men man får väl stå ut. Tur att det inte blir allt för stora skador på dragbilen, men nu måste jag ju så att säga spara lite grann då och då så jag kan gå tillbaka till sparfilen. Jag vet inte om ETS2 godkänner det, att man sparar flera gånger, det är ju helt okej. Men om man kraschar, att man kan backa tillbaka till en sparfil under pågående körning. Vet inte hur det blir med det. Men vi får ju kolla nästa gång det händer, om det händer. Så tar vi upp den saken då, helt enkelt. Det var lite nedrigt, helt enkelt. Anledningen till att jag kör från Istanbul här nu och en körning på minst 2,5 tusen kilometer. 2,500 minst. Jag fick ju reda på en kompis att det fanns en achievement att få om man gjorde det. Så att det är det vi gör idag. Ja, tack för det. När man inte har någon last, då är det ju, får man sådant där okejande. Men idag håller vi tummarna. Nu kommer jag inte köra så himla länge just nu. Jag kanske kommer köra någon timme eller två. Och sen kommer jag göra ett uppehåll för jag måste på stan lite grann här och göra vissa saker. Men lite elände ska vi kunna hitta på alla fall. Så nu ska vi svänga runt här. Jag höll ju nästan på att välta när jag körde förra gången. Jag tog en kurva. Jag kände att det här, nej, det var nära nu och det var det faktiskt. Men klarade upp det i alla fall. Som tur är. Det är ju inte alls roligt att tippa. Man losar ju lasten och man losar allting då. Här har vi upphämtningsställe, inte upphämning utan upphämtningsstället. Genom rondellen. Och vi ska inte fuska nu. Det har ju hänt att jag gör det också. Gasar rakt genom rondellen på fel sida av vägen.
Men, här har vi hämtningen. Där har vi kabelrullen som står och väntar på mig. Öppna dig! Det är som en jädda riddare. Öppna dig! Och här, Jororol Howler. Så, kopplar vi på. Ska vi kolla här bara. 34 ton, Helsingfors. Dragbilen är en Scania med en 460 hästars motor. Jag har inte alls brytt mig om att ta den starkaste för att jag vill att det ska vara lite sportigt också. Det ska inte gå på räls alltihopa med, så man knappt behöver röra gaspedalen för att komma fram, utan det ska vara lite tungt. Skulle egentligen ha tagit en ännu lite svagare motor. Vad är, har de under 480 tror jag? Jag vet inte. Men det ska jag undersöka, för att jag vill gärna köra med en ännu svagare motor och testa hur det känns. Så man märker nu att det här är tungt. Det går trögt. Här ska vi sänga av. Jag hoppas att alla mår bra och att ni inte har råkat ut för covid-19. Själv är jag pensionär, sitter inne, hade jag på att säga, men det gör jag inte. Jag sitter hemma, inne. Och gör vad jag vill i princip. Nu kände jag bara för att nu ska vi köra lite Eurotrack. Och då gör jag det. Istanbul. Ja, det lär bli mycket vägtullar efter vägen här. Jag ser om jag kan rutta om vägen lite grann. Jaha. Nu måste de väga mig också här. Det gjorde de ju på vårdcentralen förut. Men nu måste de ju göra det här igen tydligen. Nu ska vi se. Bilen väger, eller lasten väger 34 ton. Nu säkert är 45 någonting. 50 till och med. Oj, oj, oj. Är dragbilen så tung? Det har jag svårt att tro. Men som sagt, jag är ingen lastbilsförare, så att jag har ju ingen aning. Vi ska stanna till här och se om vi kan rötta om lite igen. Rerouting. Map. Det här är mycket roligt vi kan göra. Vi ska se vad vi kan hitta på här. Kanske lite för
krokigt vissa gånger. Men vi ska chansa. Nu lägger vi den dit. Titta här, vad trevligt. Och vad har vi här uppe då? Ser du på nu? Dublin. Har Dublin ramlat från England hit? Titta vad fint. Ända upp hit förbi Valmera. Den har jag. Och färja ska vi ta också där. Ja, det där tror jag att jag godkänner. För att det blir nog säkert. Och det där är ju skithäftigt. Jag hoppas att det är bra. Och att min truck orkar med det här. Ja, det ska bli roligt att se. Häng med. Så Robert Aschberg sa, häng med. Det här är Pelle i botten så att säga. Plattan i botten. Det går inte snabbare än så här att komma upp i fart. Hoppas ni gillar musiken. Hoppas den inte stör allt för mycket. Jag har namnet på låten på rad 3. Om ni skulle vara intresserad av att veta det. Jag ska spara när jag tankar, då ska jag spara och så vidare. Sen får vi spara lite grann hela vägen upp mot Helsingfors. Men som sagt, så det här ska nog gå bra. Hej på er allihopa. Jag hoppas ni finner det här intressant. På väg till Helsingfors med lite kabelrullar. Och jag hoppas det går bättre än vad det gjorde igår, för att igår kraschade jag rakt genom vägen. Försökte fixa till det hela, men det gick inte. Om ni tittar på videon som heter Fatal Crash så, och sista 5 minuterna på den, så får ni se vad som hände. Det var inte alls något roligt, jag var tvungen att avbryta hela lasten för det. Det rättade inte till sig efter omstart av simulatorn. Det gick helt enkelt inte att få komma på vägen igen. Utan det var bara att lämna eländet och gå tillbaka till ursprungsplatsen som är i Bulgarien. Nej, vad säger jag? Nere i Turkiet. För jag ska köra 3 resor där och de ska vara minst 250 kilometer. Jag fick reda på det av en kompis här igår. Så att då började jag köra igår. Men det gick åt helvete rent ut sagt. Så nu gör vi ett andra försök att köra första turen. Jag hade en bra last som jag losade bort genom att kolla kartan hur jag tänkte skulle köra, och sen när jag gick tillbaka så var den borta, så nu tar vi det näst bästa. Och det är kabelrullar, rulle på några ton. Men jag kommer köra den i 2 etapper. Första etappen kör jag nu och sen kör jag något annat sedan. Miffe 65. Vad står det? Trevligt. Tack så hemskt mycket. Jag bockar. Mycket roligt
det kom inte upp någonting på min skärm utan någon anledning, utan jag bara såg det högst upp till höger. Jag buggade så här nu, den här chatten. Varför får jag inte den nu då? För tur är så har jag Twitch chattsida. Och det var ju Jocke Dito som gav bort den också. Ja, det var ju väldigt snällt. Ha! Kanonbra, Jocke. Det var ju så snällt utav dig. Verkligen. Men varför fungerar inte min chatt på rutan då? Ja, det här är ju viktigt att jag får den också. Jag måste kolla vad det kan bero på. En lite snabb undersökning varför inte chatten är. Ja, men den är här. Den finns där. Och den är då aktiverad också. Jag måste skriva ett meddelande här och bara se att det kommer upp på min bildskärm också. Ja, nu kom det upp. Ah. Nu fungerar det. Vad bra. Perfekt. Nightbotten också vaknade. Då kan vi fortsätta köra. Ja, det är kul att du finns med, Jocke. Verkligen, jag är glad över det. Det gick ju inte bra första turen här när jag försökte köra till Rom. Utan den kraschade ju då rakt genom vägen och lyckades inte få rättvisa på det hela. Utan det var bara att överge transporten och starta upp en ny. Så att det var losade jag på, alltså. Det var inte kul, men det gör ingenting. Vi tar en nytt försök idag. Så vi hoppas att det går bättre. Idag kan jag bara köra någonting på en och en halv timme. Kanske två. Innan jag är tvungen att dela upp den här turen då i två delar. Och då kommer jag tillbaka cirka klockan 4 någonting. 3-4 tiden. För att vi ser kabelrullar, det är inget farligt gods, så du behöver inte ha saftblandaren på, nej. Så jag håller tummarna på att det här ska fungera bra. Händer en gång till kanske man ska rapportera det till vad heter de som gör multiplayen. Jaha, ska de väga mig igen nu? Undrar hur mycket dragbilen väger, för att om man tittar på hur mycket last jag har så är det 34 ton. 34 ton i last. Och så blir det 50 ton här. Så det är 16 ton. Så kanske det kanske är släpet och dragbilen tillsammans där. Jag undrar om det är rimligt. Att dragbil och släp väger 16 ton. Så där, då är ryggstödet på stolen fixat.
annars är det ganska bra här uppe i stan där jag bor. Det är bara fint. Vädret är bra, soligt och fint. Tittade på termometern för en liten stund sedan och den visade 16 grader. Så att förhoppningsvis nu har sommaren börjat att komma hit. Ska vi svänga höger där framme. Ska vi rulla dit. Använder avgasbromsen lite grann. Jaha, nu är det en till vägtulletull. Ska de skinna mig på lite mer pengar? Eller skinna mig, eller vad man säger. Nej, just det. Det här är ju inte nu. Det är ju inte... Nej, nu kör jag väl på fel. Nej, det gör jag nog inte. Jo, det gör jag ju för fan. Man kanske skulle hålla lite koll på vad den här röda jävla linjen visar. Där står bara och hänger dem. Alla står utanför, det gillar inte att jobba de här tiden. Glass heter den här låten. Röntgen. Jag känner röntgenstrålarna går rakt igenom mig. Där har stått ute han i flera dagar. Varenda gång jag kör förbi här så står han där ute. Ja, jag hoppas det är jag också. För det var ju lite taskigt att man skulle gå och rasa rakt igenom vägen. Och syns ju på. Får se nu, vad ska vi köra nu då? Vi kör den här vägen här. Den här kontrollen är ju superfort. Man hinner inte ens stanna till då, så är det klart att bara köra rakt igenom här. Jag undrar om det är lika snabbt den här gången. De är väldigt effektiva här. Nu ska vi se. Där trycker jag och där var den klar. Du ser, jättesnabbt.
Än en gång, tack ska du ha Jocke. För subsen. Nu kör jag fort igenom den här. Känns ju mindre då. Ja, men tack så bra. Nu ser jag att min skalle är i vägen här. Man kan inte läsa vad det står riktigt. Kan jag flytta den direkt? Ja, det kan jag göra. Så där, då blir det lite bättre. Oops. Så. Nej, jag kommer att spara lite oftare nu än förut körde jag hela sträckan och sparade sedan. Men nu kommer jag spara under tiden jag kör, bara för att vara säker på att det inte blir någon skit så att säga efter vägen. Lite sambarytter tror jag här. Det här kommer ju ett avbrott. Vi ska åka nämligen och handla lite grann på en affär här. Vi behöver allt möjligt så att det kommer bli ett avbrott på kanske 2 timmar. Klockan är nu 11:42. Jag tror jag kan köra fram, om inget speciellt händer och sådär. Så fram till klockan 13 kan jag säkert vara igång och köra. Och det hinner man ganska långt på. Ja, det är kul att ni följer med och tittar på den här streamen. Jag vet inte alls vilket nummer det är i ordningen. Förut hade jag ordning på stream, vilket nummer det var i ordningen som jag streamade med det. Den har jag tappat bort, den räkningen. Hur mycket det är, men det rör sig snart närmare 1000 stycken i alla fall som jag har kört. Det mesta dels är ju Euro Truck Simulatorn. Jag har faktiskt kört lite American Truck Simulatorn också för några dagar sedan. Men det var inget roligt, för det var bara highways hela tiden. Och det var ju bara raka vägar hela tiden. Och tråkigt. Men på den här turen har jag lagt om lite grann, så nu får vi hoppas att det blir lite krokiga och roliga vägar. Så att nu är jag ute på någon stor väg igen. Nästa gång jag stannar till ska vi kolla upp kartan. Får ni se. Förhoppningsvis att det blir en rolig väg. Och den gamla mikrofon. De kommer man ihåg när man var mindre. Alla hade ju en sån där när de höll på och sjöng och så vidare. Här har vi en Mac. Här ska vi stanna. Roger har en macka ihop. Det kanske är den här.
12 spänn. De har inte höjt sen sista gången jag var här i alla fall. Upps. Sådär. Och sen gör vi så här. Så. Och då, det här ska vi ta som en tillfällig sparfil under tiden jag kör. Så därför blir det någon sån där. Så. Så, då är vi färdiga med den där tankningen. Ja, jag vet, jag sjunger hellre bra. Eller, ja. Men lite roligt ska man ha. Det ska inte vara efter räls hela tiden. Ni får väl stå upp och hålla för öronen ifall ni inte tycker att det här var något bra. Och det var det säkert inte heller. Ja visst, vi ska ju titta på kartan. Nu höll jag på att glömma bort det. Inte bara höll det, jag gjorde det. Så. Den här vägen ska vi köra nu. Där är jag. Så ska vi köra den här vägen. Hoppas att det blir lite... Det här ser jag fram emot. Den här sträckan. Jag hoppas att jag kan köra det med den här lastbilen och sånt där. Det är lite test. Går det att ta er så går det att ta er. Det är sådana där typer av vägar som jag tycker om. Jag tror säkert det går bra när 50 ton och en svag lastbil. Det går säkert bra. Och det börjar redan här, ser jag. Lite grann svagt. Med lite kurvig väg. And I love it. Här skulle man ha en stuga. Det är upptaget, det står en husbil där nere till höger. Ja, då gick det inte att stanna där då. Här körde jag igår också faktiskt.
Det var längre bort som det kraschade. Jag har försökt i alla fall igår att få en virtuell karta som visar var jag är, men jag har inte fått det att fungera. Jag har försökt att ta kartan ifrån Traxbook och få upp den som en liten bit här, ska jag säga, ungefär lika stort som GPSen. Men det lyckades inte. Den här Streamlabs OBSen ville inte ta hand om det här. Och det var ju synd. Nu vet jag inte om den andra OBSen, vars namn jag inte vet. Det här runda märket ser ut som ett fredsmärke typ, men det är inte det. Om den klarar av det hela. Gör den det så kanske jag funderar på att byta OBS från Slobs till den andra. Att det var ju lite dumt att inte det här fungerar. Sen har jag funderat, har jag en telemetrigrej från GitHub, men den har jag inte heller fått att fungera ordentligt. Jag vet inte vad det beror på. Jag får igång telemetriservern, men sen hur man lägger dit skinnerna, det har jag ingen aning om. För några år sedan fick jag det hela att fungera faktiskt. Men då var datorn för trött så att det blev inget bra. Nu har jag en liten snabbare spis så att nu får vi hoppas att det fungerar. Men nu kommer jag inte ihåg vad man gjorde för att det skulle fungera. Så att jag vet inte fasen hur jag ska göra. Men det är bara att experimentera på. Skam det som ger sig. Det här känner jag också igen sen igår när jag körde. Och jag antar att det var inget fel i min dator i alla fall som orsakade att jag körde rakt inom vägen. För det måste ju vara själva simulatorn som sådan som det är fel. Fel på när det blir så där. Ja. Vi får hoppas att det går bättre idag. Ja, vad det var exakt det vet jag inte, men jag hade ju en video på det hela här, den ligger ju på Twitch. Det är den senaste videon före den här, och om du går till slutet, de sista 4 minuterna, så får du se mig krascha ner där. Jättebra.
Ja, gör det. In Rumänien, Romania. En ton, här blir det tyngre nu tydligen. Ja, där ser man. Ja, jag tycker att den är bra, arkadservern, Esan Karlsson. Därför att det finns ingen som kan jäknas med den. Det är lugnt. Annars så riskerar man att man blir påkörd och att de förstör, ja, man losar lasten och sånt där, och på grund av att de, ja, stör så att säga körningen. Arkadservern tycker jag faktiskt är bättre därför. Även om de står mitt i vägen så är det bara att köra rakt igenom. Så det är en utav anledningarna till att jag ville hålla min last oskadad. Det är väl en av de största anledningarna. Nu ska jag göra en delsparning här nu när jag ändå har kommit så här långt. Så, nu får vi vidare. Jag tror inte att det är någonting hos mig i alla fall. Det har jag svårt att tro, Jocke. Provmodservern. Ja. Jag har ju kört lite provmods också. Det har faktiskt fungerat bra. Ja, det är en krasch där också rakt genom vägen, så att det var en gång bara så att säga som jag hade det. Och det var när jag på väg till Oslo som jag hade det. Nu ska vi se vad Jocke skrev här då, var vi där någonstans. Där jag hade inga problem hos mig, så det är garanterat med MP. Ja, jag vet som sagt var inte om det var MP eller hos mig. Kan inte svara på det, men det är sånt där som händer. Får ju tag och spara lite oftare så att det inte händer någonting. Ja, händer gör det kanske ändå, men så att man har sparfiler.
Men det är ju bara ett game det här, så att det är inte hela världen. Att det går åt helvete, men man försöker undvika. Så det blir en lång tur det här. Jag har fortfarande över 2500 kilometer innan jag är framme i Helsingfors. Jag är ju bara i Rumänien just nu. Så att det tar lite tid. Men det gör ingenting. Okej, det var ju jävla lång du har. Det ser man. Ja, det var kul att du tittade in i alla fall och gjorde det till känna. Det var jättekul, Karlsson. Herregud. 5300, vad kan det vara? Ja, det är ProMods. Ja, det kan man ju komma långt med den. Det borde ju ge mycket XP. Hej på allihopa, kul att ni tittar in och hälsar på här på min stream på väg till Oslo, nej, Helsingfors menar jag, med en kabelrulle, och jag har 2470 kilometer drygt kvar att köra, så att det här är ju en hel dags jobb nästan. Tur att man inte har fatigue inkopplat.
vet inte riktigt vad jag är nu, men jag är fortfarande i Rumänien. Men vart i Rumänien vet jag inte. Jag kan ju ta fram en karta om någon vill det. Eller skulle jag vilja ha en livekarta där vi har GPSen just nu, så ni ser livekartan där vi befinner mig. Har inte lyckats få en sån att fungera. Sen, jag har ju Tracksbook och där har jag ju en karta, livekarta, men den har inte lyckats få implementerad i Streamlabs OBS. Jag har inte lyckats hitta hur man gör för att få den. Det är som ett litet fönster där GPSen är nu. Och jag har inte heller fått den här som finns på GitHub att hämta, den här telemetrin. Få en karta därifrån. Det har jag heller inte lyckats få. Jag har ju fått att lyckas en gång när jag för ett och ett halvt år sedan ungefär. Sen har jag lagt av på ungefär ett år. Nu är jag tillbaka, men nu kommer jag inte ihåg hur jag gjorde för att få det där att fungera. Här har vi lite underlig körning kors och tvärs. Här är det att köra kors och tvärs under över. Här ska jag svänga höger i alla fall. Senare. Här ska jag köra den här tydligen. Varför har de gjort det här jävla krångligt för att tro? Är det så här IRL också? Några skrivbordsnissar som har konstruerat vägarna här tydligen. Ska vi göra lite annorlunda här? Ska vi göra så här kanske? Så får vi höra hur det låter.
blir kul. Hoppas bara att lastbilen orkar upp här. Men det ska det väl göra. Det är sådana här vägar jag tycker om att köra. Lite rastställe. Säljer frukt och dryck. Och här har vi markeringen som visar att jag bestämt att vi ska åka den här vägen. För att det ska bli lite roligare.
Volvo, ja. Då vet vi det. Brashov, jag vet inte hur det uttalas, men kanske så. Brashov.
Nu kommer jag ihåg att jag glömde att köra igång en grej. Fan vad löjligt. Ja, jag ska stanna till vid parkeringsplatsen här och starta upp ett litet extra program. Jag har glömt bort att starta. Jag hade glömt att kört igång Discord. Så där, då är den igång. Discord är igång nu. Och den jag hade glömt bort. Halvtank, mack, lika med tanka. Ända där bort. Vad sjutton är det nu då? Ja, jag får köra så här och så får jag backa lite grann in.
Aj! Jag vet. Jag förstår nästan vilken du är. Eftersom du har access till min Discord-server också. Så att du har bytt namn. Lille man. Ja, det ser man. Jag är ju på väg med en långkörning nu igen. Ända från nere i Turkiet. Längst ner i Turkiet. Ända upp till Helsingfors. Ja, jag läste om det på DC. Jag skrev ju, ja, jag kommer inte ihåg vad jag skrev, men suveränt eller någonting. Så det är jättekul att du kommer igång och kunna köra runt här. Och om några dagar så kan vi ju bli till och med tre stycken som. Ja, kul, verkligen kul. Grattis, grattis att du har jobbat till det lite kosing. Det var inte dåligt. Så titta på hur jag kör också. Samtidigt jag tittar på chatten här. Ja, det var bra att du får lite DLC så att du kan köra här. Och Here Goes Nothing, han kommer ju hit också den andra eller tredje nästa månad. Så kommer han också och börja köra lite grann. Så då kanske vi till och med kan vara tre stycken som är tillsammans. Har du en grej till mig? Ja, okej. Okay. Det låter bra det. Det ska jag titta på. Sedan jag kört färdigt det här. Jag har kört 1,5 timme ungefär. Jag måste åka ner på stan och hämta inte min dotter, men nästan i alla fall. Och hon är tillfälligt i skolan nu för att hon går i gymnasiet, men hon skulle träffas vid ett tiden och sen när hon ringer så måste jag åka på en gång och hämta upp henne. Så det är så. Men nu så kör jag. Jag kör. Det var Jocke som tipsade lite gärna på att om man kör från södra Turkiet, jag kommer inte ihåg vad stan heter. Och minst 2500 km. Och kör man det 3 gånger så ska man få en achievements. Och ja, tänkte jag, det gör jag väl det då. Och började igår, men jag hann inte speciellt långt innan allting kraschade rakt igenom marken och sånt där. Det finns en video här på Twitch också om det hela, så kan du se. Det står fatal krasch eller någonting sånt där, och det är de sista minuterna, 5 minuterna du kan titta på. Får du se vad som hände igår. Man blev ju inte vidare glad då, utan lite sur, men det är inte hela världen. Man gör ett nytt försök idag, så går det säkert bra. Så det är så. Shit happens. Men idag hoppas jag att det går lite bättre i alla fall, så att det inte ska krascha som det gjorde igår. Men så glöm inte bara att titta på den här videon som jag har här, som är igårdagens datum på videon och fatal krasch. Sista 4-5 minuterna ungefär där. Men det går nog bra det här. Vi är igång nu igen med nya bilar, höll på att säga, samma dragbil. Scania 480 hästar. Inte 750 hästar, utan jag vill kämpa lite grann med när det är lite uppför och så vidare. Och sen har jag en kabelrulle som jag ska ta till Helsingfors. Och jag är ju i Rumänien nu, så att det är ju en bra bit att köra. Och om man tittar längst ner på GPSen på högersidan så ser man att det är 2038 kilometer kvar.
man har lite grann att göra. Men som sagt var, ladda med lite kaffe, kanske en bulle. Bullar är gott. Så står man nu säkert ut. Och nu har jag autopiloten på så att man kan titta lite mera på naturen och på chatten och så vidare. Jag försökte lägga om rutten när jag körde genom Turkiet och Rumänien så att jag skulle köra lite krokiga vägar och det var kul. Fick man verkligen kämpa lite grann. Ja, kämpa. Det är inte mycket kämpa. Men det var roligt i alla fall. Det var mycket uppför och serpentinvägar och sånt där. Det är så roligt. Oj. Nu ska jag snart svänga av här, verkar det som. Då kan vi ta fram kartan samtidigt då. När vi ska ta och svänga utav så får du se hur rutten ser ut. Rutten. Ja, jag ska visa dig rutten alldeles strax. Jag ska stanna till lite som hastigast. Ja, där har vi den. Zoomar vi ut lite grann. Istanbul började och körde upp de här små vägarna. Och nu, de här var hemskt roliga att köra, de här små vägarna där faktiskt. Det ser jag fram emot att köra också. De där verkar ju kul. Och nu ska jag här upp genom de olika länderna upp efter här. Estland, Lettland, Litauen. Så och ta färjan över till Helsingfors. Så där har du mitt jobb nu. Ja, det kan vi göra på en gång. Vi kollar den på en gång. Koplö, vad skriver du för någonting där? Koplö. Kom in på det sen så får jag det bästa nästan att du pratar med. Men jag förstår inte vad du menar. Jag blev inbjuden till en server. Jag kan inte göra det nu. Men jag ser ju att jag blev inbjuden till en server här. Det är ju, men du skrev ju denna är till dig. Joina den, jaha. Ja, jag ska inte göra det riktigt än. Jag ska köra körningen först. Jag har ju den kvar, den här inbjudningslänken. Och jag antar att den gäller idag. Det är ju jättesnällt. Men jag måste köra färdigt det här nu först. Nu är jag inte på det sen. Nu kan jag inte se vad du skriver här. Utan jag får köra färdigt den här körningen som är på 2,5
tusen kilometer. Så den här körningen kommer jag dela upp i två delar. Det här är den första delen som man tittar på just nu. Och sen ska jag göra lite ärende på stan. Och sen när jag är tillbaka ska jag köra del två. Men jag ska titta på det här med vad du skriver, absolut, det ska jag göra. Vi tar det sedan. Jag ska ringa upp dig sedan vid tillfället och fråga lite grann om den där servern. Men nu vill jag köra färdigt den här. Det är 2500 kilometer, så att det tar ju lite tid att köra.
Här ska jag ju in för 1000. Ja, nu är det någon gränsövergång här säkert, eftersom det ser ut att vara stort mörker där framme. Nej, det är kanske en parkering och bensinstation. Och sen är det en gränsövergång. Ja, det är ju smart. Nu svänger vi in här istället. Och ja, hela alltihopa blev tydligen gul markerat. Ja, men det var ju bra att allting blev det. Där ska vi köra in kanske då. Lika snabbt där som förra gången. Byta om och sen åker vi på en gång. Bra, jag kommer så fort jag kan. Hej då.
Måste avsluta nu, mina vänner. Jag får återkomma senare och fortsätta. Tack för att ni tittade. Ha det jättebra. Jag återkommer med en stream sedan. Hej då, mina vänner.